Så det händer inom dig precis som jag har ont i magen. Mm. Och jag står uppe i huvudet. Jag kunde ställa mig och skapa och skrika. Hata dig. Du satte igång någonting. Du får jättegärna göra det. Om du vill. Det går. För det känns ju som att det är jag som är fienden här, eller hur? Just nu. Vilken jävla skittjej. Lurade hit mig och så sitter jag här och tar emot den här jävla skiten. Men det Det, precis. Vänta nu. Jag har varit här i en och en halv timme. Det här är början. Det kommer mera. Som vibration här. Här. Mm. Så hur mycket hatar du mig precis just nu? 100%. Eller hur? Och det som är roligt är att det påverkar inte mig överhuvudtaget. Och du har varit med mig rent och du vet det. Därför kunde du känna dig trygg nog att säga det. Varför? Jo, för att jag har varit villig att titta på all piss och skit och geggamoja som jag har. Och det kommer säkert komma mer piss och skit och geggamoja i mitt liv. Och jag vill titta på det också. Vilket gör att när någon säger jag hatar dig för att det du triggar inom mig nu är väldigt obekvämt. Så vet jag att det som händer inom mig rent precis just nu är att hon stångas med sig själv. Du brottas med dig själv. Och jag ser det. Och jag hör dig. Och jag älskar dig. Vilket gör att jag kan vara utrymmet i flödet. Så att Irene kan tillåta sig att kapitulera. Och komma tillbaka. Och komma ihåg att okej, jag kan nog slappna av lite för Marika står ju inte där med en pistol och kommer skjuta mig. Så att, vad händer då?